har nämligen Sara Stridsbergs pjäs American Hotel premiär på Stadsteatern i Stockholm. Det är en berättelse som utspelar sig i Detroit, en stad i förfall som handlar om kärlek, missbruk, om hur sociala och ekonomiska strukturer påverkar människors liv. Jag hoppas att det var en bra sammanfattning. Välkomna hit, Ingela Olsson och Liv Mjönne som är regissör och skådespelare. Ja, var det en bra sammanfattning? Jag tyckte det lät flott. Ja, verkligen. Det lät jättebra. Ja. Och lite deprimerande kanske? Ja, det är ingen fars. Nej, det är ingen fars. Så om man går och tittar och så går man därifrån, vad har man lärt sig och vilken sinnesstämning lämnar man lokalen? Om man är publik. Förhoppningsvis så styr inte vi det så hårt att vi liksom bestämmer det här ska du känna, det här ska du tänka eller det här ska du tycka, utan både texten och det vi har försökt jobba med, att vi öppnar föreställningen så att det ska kunna landa i dig som sitter där ute och tittar eller ser föreställningen. Fast man har väl en önskan om ett resultat? Jo, det är klart man har. Vi slänger ut massa frågor och som du sa att det handlar ju på ett sätt om hur påverkas vi av samhället runt omkring oss, eller förändringar eller ekonomiska eller politiska, men det finns också en annan fråga. Finns det någonting i oss som är oföränderligt oavsett de här förändringarna? Om man är, och det kan vara hoppingivande. Ja, det kan kärleken det till exempel. Kärnan i en på något sätt. Det kan vara drivkraften, även om saker och ting är svåra. Men för de som inte känner till pjäsen, alltså, man ska dra handlingen i stora drag. Du spelar Carter som är huvudrollen. Ja, precis. Detroit går ju i konkurs. Och framförallt handlar det om att jag möter den stora kärleken, men jag gör fel val. Jag blir ihop med min stora kärleks tvillingbror och får barn med honom. Älskar att springa. Sen om jag vill springa bort ifrån mitt liv eller de misstag jag gör, det får man liksom tänka själv. Är det något jag glömmer? Nej, men det var en ganska... Alltså, själva handlingen kretsar ju runt de här tre personerna. Mm. Ja. Och Detroit är också en del i handlingen förstås. Man ser en stad i förfall. Ja. Ja. Så vad består kärnan i då, den här bestående kärnan? Är det kärlek? Ja, det skulle jag säga. Ja, verkligen. Det är en berättelse om stark kärlek. Mm. Självrespekt, finns den kvar hos en människa som utsätts för alla de här sakerna? Det är en bra fråga. Jag tänker att det är när allting faller omkring oss. Liksom, när du inte har ett arbete eller en plats i världen så försvinner nog självrespekten. Och då gör man val som inte är så bra för en själv. Liksom. Mm. När eländet är som störst och värdigheten behålls, det då är det hoppingivande. Ja. Det är så, att man trots allt, trots vilja och längta efter någonting. Ja. Den där drivkraften hos... Intressant. Ja. Mm. Väldigt, man blir sugen. Ska vi kolla lite? Vi tittar på ett klipp från pjäsen. Men jag får svindel när jag tänker på det. Jag får det. Okej. Okay. Det låter bra. Att jag tänker Vladimir, min Vladimir. Min Vladimir. Så, du förstår det, eller hur? Nej, men det... Du förstår det, ja, eller hur? Nej, det är det jag inte gör. Jag förstår ingenting. Låt henne vara. Vet du, Vladimir, jag kommer inte att vara här. Du gör det bara ledsen. Oh. Hur mycket? Hur mycket jag dricker? Det varierar. Jag dricker aldrig när jag tävlar. Alltså, det var ju 1000 år sedan, eller hur? Säg hur mycket du ska för att inte gå ut genom den där dörren. Kommer du med? Verkligen. Slitningar mellan kärleken. Du är ju inte med och spelar. Nej. Du bara regisserar. Är det smärtsamt? Att inte spela. Ja. För det gör du ju hela tiden. Det är ju det jag gör. Smärtsamt kan jag inte säga, men det är märkligt. Framförallt inte under hela den perioden, för då är jag fullt upptagen med
det jag ska göra. Men nu är det slutfasen. Ja. Liksom. Jag blir som en häst som står i en liksom, jag brukar få galoppera iväg så här dags. Mm. Men regissör brukar inte vara skådisar. Inte brukar, men det finns ju ändå några skådespelare som regisserar. Spännande att stå på andra sidan. Ja, det är otroligt. Och med så här fantastiska skådespelare så är det ju en ren glädje. Och så är du ur premiär idag. Mm. Hur känner du dig? Alltså, jag känner mig skitpeppad, måste jag säga. Det känns jättebra. Det är lite att bita i, va? Ja, det är det. Man ser det. Det ser spännande ut. Verkligen. Vad bra. Ja, kom och kolla. Mm. Och alkoholismen är också en problematik där då, är det? Ja, det är det. Det är det. Men vi har ändå varit så noggranna med att det är liksom inte det så här, det är ingen pjäs om alkoholism, det är en pjäs om oss. Mm. Om livet. Mm. Men det tyckte man kunna se bara på de här på korta klippen. Ja, verkligen. Stort lycka till och tack för att ni kom hit. Tack.